East FM Sunrise med Ellie och Andy P. Och numera också Style of I. Tjena, tjena, tjena. Hur är läget? Det är faktiskt väldigt, väldigt bra. Skönt. Ja. Du sa här precis innan utanför, jag frågade så här när ni åkte hit, och då sa du att du ändå gillar att gå upp så här tidigt. Ja, jag, någonstans har jag tappat dygnsrytmen. Jag vet inte vad som är, speciellt om man är ute och spelar och så blir det, jag vet inte, det räcker med några timmars sömn liksom. Sen är man med igen. Hur började hela prylen med liksom DJ-andet så att säga? Jag åkte till USA när jag var 15, så var jag där ett år. Så jag gick i plugget och då hade de en, alltså man får ju gå på raves väldigt tidigt. Så mitt första rave där var när jag var 16, och det var som att kliva in i en kyrka för mig liksom. Då kände jag mig väldigt, väldigt hemma och fortsatte med det i säkert, jag har aldrig slutat gå på raves, men just där, jag gjorde det varje helg liksom. Det var så här, det var höjdpunkten. Man fick ett sånt underage armband liksom, så kunde jag gå runt där och bara, jag hade aldrig sett något liknande och tyckte, så jag var ju fast där liksom. Så jag började producera strax innan det där första rave, började jag faktiskt producera också, men då var det någonstans här att ja, det här vill jag göra. Efter USA, vad hände då i ditt liv? Jag började på musikgymnasium i Sundsvall. Jag trodde jag skulle bli jazztrummis länge, så jag höll på att spela trummor och samtidigt som jag producerade. Men sen efter några år och lite så här folkhögskola så fick jag en erbjudan om att jobba som assistent åt en popproducent. Så efter det så då var jag med honom i några år och gjorde så här, jobbade med lite olika större popakter i Sverige då som, men kände väl inte riktigt att det var min grej just då, så då började jag göra mina egna grejer. Så släppte jag första låten 2003 som Style of I. Grymt, och därefter så har det hänt ganska mycket. Ja, det känns lite som att allt har gått i olika faser liksom. Och att det nu på något vis känns som att jag börjar hitta hem i det jag vill göra. Tänker man annorlunda när man gör en remix kontra att göra en egen låt liksom? Jag gör det. Jag tar alltid den låten som, alltså, och ser till vad jag vill att den ska fylla för funktion och sådär. Så mina remixer lever ett litet eget liv jämfört med originalen liksom. Det har funkat bra för mig. Jag tycker så här, för om originalet gör en sak så vill inte jag säga samma sak liksom. Då vill jag kontra lite och göra någonting annat. Ofta som jag kan, alltså som med utgångspunkt för hur jag tror att det kommer se ut när jag spelar och så här. Hur ser det jobbet ut då? Är det så att man har en liksom en kontakt med originalartisten, eller är det så att man liksom att du får jobba i lite skyddad verkstad och sen presentera det slutgiltiga liksom? Ja, det är väldigt olika. Det beror på, alltså om typ när jag gjorde för Usher eller Kylie och så där, så har man ingen direkt kontakt, men när man jobbar med Lale och så där, då blir det lite annorlunda. Då är man mycket närmare så. Och Zlatan då? Ja. Den processen. Det var ju Max Martin som, när vi började jobba i höstas och så var jag över i LA och så berättade han om en grej som var väldigt mycket hemlighetsmakeri runt. Och han frågade om jag skulle vara sugen på att hoppa på det. Jag gillar sådana där utmaningar, tycker det är riktigt kul liksom. För det är en ganska svår utmaning när man har hört en låt så pass mycket på alla skolavslutningar som så här. Och bara så här, men vi ska göra någonting eget av det här och bryta ner och göra det på nytt. Så jag tyckte det var riktigt roligt projekt att vara med på. Det ska bli live-set ifrån din sida. Kan du säga någonting vad du kommer liksom spela för våra lyssnare? Jag tänkte faktiskt spela den där remixen bland annat i sin helhet. Och så har jag slängt in en liten specialare på Zlatan också. Oj! Antico, libero nord, dalle alte montagne. Silenzioso, magnifico e pieno di gioia. Io saluto te, il paese più amichevole del mondo. Il tuo sole, il tuo cielo, i tuoi verdi prati.